Ja, välkomna till debatt och faktiskt mitt sista direktsända debatt. LCHF är ju en av våra mest populära dieter idag. Nu finns det även barn som går på den här, samtidigt som kritikerna fortsätter hävda att den kan vara direkt livsfarlig. Det rasar också in anmälningar mot årets väldigt populära julkalender. SVT har kallats ondskans hantlangare. Men det här tar vi senare, för att i november i år så fick boende i ett område i Örebro lappar i sina brevlådor om att det bodde en dömd pedofil i deras närhet. Och det var domar från både tingsrätt och hovrätt som kopierades upp och försätts med rubriker som "Varning, denna pedofil bor nära dig och ditt barn". Välkommen hit, Patrik Sjöberg. Tack. Du tycker att allmänheten ska få veta om det flyttar in en dömd pedofil i ens område? Ja, det tycker jag är ganska självklart. Om inte myndigheterna klarar av och lösa problemet, om inte politikerna skärper straffen för pedofiler och sen följer upp vad de finns någonstans, så är detta ett sätt för vanliga familjer att klara och veta var de här personerna finns någonstans. Men vad ska man göra av den informationen, tänker jag då, när man vet det? Finns det inte en risk att det skapar en slags lynch? Stämning. Ja, det är alltid en risk att det finns det, och helst hade jag ju sett att det blir längre straff och att man har någon plan på vad man faktiskt placerar de här personerna, för det är ju så att de återfaller i beteendet. Jag är ute och föreläser väldigt mycket. Jag träffar barn, ungdomar, äldre som varit utsatta för det här, och livet blir förstört för dem, och man kan inte ta hänsyn till en pedofil som har suttit sitt straff och sen kommer ut. Han kan inte få leva ett normalt liv, utan vi får hitta på något sätt att övervaka dem. Och så länge inte myndigheterna vill göra det, så har vi det problemet. Ja. Johan Persson som är här, du är ju politiker då. Ja. Vad säger du om det här att så länge, jag menar Patrik då, som inte politiker till exempel tar sitt ansvar, så ska man få veta om de bor i ens närhet, om man till exempel är en barnfamilj? Tycker först måste jag säga att Patrik Sjöberg var väldigt modig för att han har berättat vad han har varit med om. Han har gjort väldigt mycket för att upplysa oss alla om hur den här situationen kan vara och vad det kan leda till. Någon har missat, jag skulle säga att du alltså har berättat öppet om att din tränare förgrep sig på dig. Så det tycker jag är väldigt modigt och starkt gjort av Patrik. Men jag tycker att sjuka människor ska mötas med friska metoder. Och en del i detta är då att jag tycker Patrik har rätt, att vi måste bli bättre på att se till att vi har adekvata och rimliga straff. Det vill säga att människor har mera av eftervård och kontroll. Efter man har suttit in, låt säga, 4-5 år för ett vidrigt brott, så måste man se att man under ett antal år har bättre efterkontroll. Och då är det rimligt att polisen och socialtjänsten vet var de här personerna finns och att de deltar i olika former av behandling med nedtrappning. Det är någonting som Folkpartiet tycker verkar en bättre väg att gå. Jag tror inte man ska annonsera i trappuppgångar och sätta upp affischer och sådär på stan om att här bor människor som har begått det ena eller andra brottet eller med den ena eller andra sjukdomen eller vad det nu är. Utan det tror jag snarare leder till att man ökar risken för att de här personerna begår de här brotten kanske igen någon annanstans. För det hur vidriga brott än vi talar om, så måste vi ställa för de här personerna försöker få hålla sig på mattan, uttrycker det så. Då gör man det bäst, tror jag, genom att man säger att staten via myndigheterna har en efterföljande kontroll efter avtjänat straff. Och att det blir lite längre straff därmed. Det tror jag skulle vara mer att myndigheterna kontrollerar det då istället för att grannar. Så är det ju underbart, men det fungerar ju uppenbarligen inte. Och det är ju så att de återfaller i brottslighet. Och det går inte. Men det här med att zona sina brott då? Att när man är dömd, om du är en biltjuv eller bankrånare, visst. Men vi pratar om att du förgriper dig på en 2-åring eller en 10-åring som är försvarslös. Då har du försökt din chans att leva normalt i ett samhälle. Du måste stå för det du har gjort. Och särskilt när man vet att de återfaller i samma mönster. Vi pratar om att de är sjuka. Visst, de är sjuka, men de inser inte att de är sjuka själva. Många av dem tycker att detta är det normalaste som finns. Och det gör ju att de människorna blir väldigt oberäkneliga. Och kan vi inte göra av dem någonstans, då måste vi låta människor upplysa att här bor de faktiskt. En viktig sak att ändra är, tycker jag, att personer som då är intagna för de här brotten och avtjänar straffet, som inte erkänner det på något sätt och inte deltar i behandling, så menar jag i alla fall, då ska de sitta hela strafftiden. Därefter, om de inte heller vill delta i någon efterbehandling, då är det helt rimligt att polisen och socialtjänsten vet var de bor och hela tiden erbjuder detta. Men jag tror fortfarande att det måste bevisas för att det på något sätt blir färre offer, framtida offer, genom att man då ska affischera och skicka ut annonskampanjer på vad mördare
tidigare kriminella och sjuka. Och jag tror att det finns ingenstans där det visas att detta har lett till minskad brottslighet och mindre av den här brottsligheten. Utan det vi har sett i de länder där det har förekommit sådana här name and shame, det har ju snarare lett till att kanske den här brottsligheten till och med har kunnat öka. Och det tycker jag att man måste ha med sig detta. Hur sjukt det här än är, hur vidrigt det än är, så måste vi behandla det med friska och fungerande metoder. Svaret kan vara gott som inte varit med om det själv. Ja, men de människorna som jag träffar som har varit med om det, de vet precis vad det handlar om. Ja. De familjerna som har varit med om det, de vet vad det handlar om. Så att det är väldigt lätt att sitta och dölja detta med massa olika fina ord. Men faktum är att de här människorna, de kommer alltid återfalla till det de har gjort innan. Och sen så kan vi kalla det vad som helst. Fast det tvistar ju även. Eva-Marie Laurén, ja. Där är du. Hej, jag ska säga att du är läkare, du behandlar sex. Och nu kastar vi oss lite med fakta här att hög återfallsrisk, är det det? Nej, det stämmer inte alls. Av de som har dömts för sexualbrott emot barn så återfaller ungefär 4-5%. Så att de allra flesta är helt nya förövare som döms. Alltså över 90% är nya som inte är dömda tidigare för något sexbrott emot barn. Så att om man gör det misstaget att man fokuserar för mycket på de redan dömda så missar man väldigt mycket av personer som förgriper sig på barn idag. Och jag tycker man måste rikta insatserna mycket, mycket mer till att försöka identifiera personer som är i risk att förgripa sig på barn. Innan de begår det. Mm. Ja, och många har ju haft väldigt mycket sexuella fantasier kring barn under lång tid. Det vet vi att mer än hälften har fantiserat kring barn från där de var i tonåren själva. Mm. Men då menar och vi du måste att de fånga in dem och se till att de får behandling. Och vi måste också se till att socialtjänsten hjälper att skydda barnen och att polisen prioriterar den här typen av brottslighet. Mm. Så att man men nu har vi som Patrik säger då, han tycker inte att det sker idag och då ska man ha rätt i ett bostadsområde att skydda sina barn då genom att man får veta om man bor då granne med någon som är en dömd pedofil. Nej, det är helt fel metod också anser jag, för att det finns ju en risk då att man stöter ut den här personen och det finns också personer som vill ta lagen i egna händer och skada. Och då gör man sig skyldig till brott själv. Och sen också finns ju den här risken att personer som är utmobbade från samhället istället riskerar att återfalla i högre omfattning i brott. Att det är då de riskerar att återfalla om de blir utfrysta? Ja, de behöver integreras i samhället, komma tillbaka i ett vanligt socialt liv, i arbete, i ett socialt sammanhang. Det är så typiskt svenskt att vi ska liksom fokusera på förövaren. Tänk på offren istället. Liksom lägg vikt på offren för att förövaren i de här grejerna, du säger 4-5% återfaller. Beror det på att vi har dålig efterkontroll eller beror det på att de blir friska? Liksom, jag har pratat med många experter som säger att det går inte att rehabilitera en pedofil. En pedofil som har gått över gränsen kommer alltid ha det beteendet. Eva-Marie, kan svara på det då? Ja, jag kan svara på det. När man pratar om en pedofil då tänker vi oss ofta att det är någon främmande person som attackerar våra barn. Men den vanligaste sexbrottsförövaren är faktiskt den som står väldigt nära barnen. Det är pappa, det är storebror, det är någon annan släkting eller någon som finns i barnets närområde. Och det är precis, alltså det är som vilka andra människor som helst. Och självklart så vill man ju skydda barnen. Alltså det är det man har för ögonen hela tiden. Och försöka förhindra att nya barn blir offer. Men man måste då behandla förövaren och identifiera förövaren först. Mm. Men det är ju lite som i ditt fall. Och det var ju en tränare som stod dig nära. Ja, sen så har vi ju räknat ut att han kanske var på 200 killar till och där har han ingen relation till någon familj. Så att det där håller ju inte riktigt heller. Va? Utan mörkertalet är ju enormt stort. Vi pratar nu om domar i Sverige och det är väldigt svårt att bli dömd för sexualbrott i Sverige. Därför måste ju politikerna förstå det, att vi måste göra det lättare för barn att bli trodda. Att det blir lättare för barn att kunna gå igenom en rättegång och få förövaren dömd. Vilket är väldigt svårt idag. Så att det här mörkertalet är ju extremt stort. Vi pratar om mycket, mycket större siffror än de här som nämns här. Mm. Jag vill bara säga att det viktigaste, Patrik, måste ändå vara att vi ser att detta inte begås några nya brott. Det måste ändå vara alla tragedier som har varit, måste vi säga att de människorna får hjälp som brottsoffer. Det är liksom nummer ett. Mm. Sen två, att inga nya begås. Då är det viktigt att med det här förebyggande arbetet som människor kan, man kan identifiera, det kan jag säga, det är svårt att skriva lagar om att vi ska analysera, du verkar lite konstig här, du verkar titta på barn lite mycket, vi får nog ta in det till polisen. Jag kan säga att det här är ganska svår lagstiftning att skapa, men vi gör en hel del insatser med förebyggande telefonlinjer och inte minst från sjukhusets sida. Men sen är det ändå så att om man gör den här annonskampanjen att det står liksom stora skyltar alla trädgårdar där människor bor som har begått olika typer av brott. Nu pratar du om hur det kan se ut. Ja, om det skulle vara så finns det ju ställen som det är. Det är ju helt, jag tror det är ganska farligt, för det leder till att de här personerna
personerna som bor där. Det finns ju sådana exempel på att de åker någon annanstans och förgriper sig i så fall på ett nytt barn. Det är liksom, skyddar personer som bor liksom granne just med den här personen. För då bygger man ett stort stängsel. För att det är ingen som vill ha med den här att göra. Jo, det är klart att det finns ju givetvis personer som kanske då inte borde vara i det facket pedofili. Det finns ju exempel på 16-åringar som har tillsammans med 14-åringar. Det finns ju exempel i USA som killar blir stämplade. Och det är klart att det är ju väldigt svårt att dra den gränsen. Men är det svinn man får räkna med om man... Nej, jag säger inte att jag förespråkar någon lagstiftning, utan det är bara sunt förnuft. Om det inte händer någonting så förstår jag ju mycket väl de här som bor i ett område samtidigt där någon flyttar in. Det finns ju ett folkligt stöd. Jag vet att man gjorde en SIFO förra året där varannan svensk vill ju veta om det bor en dömd pedofil i ens område. Så att men skulle han det hjälpa, då skulle jag också vara för det möjligtvis. Men det gör ju inte det. Utan jag tror på mera, alltså längre inlåsning i så fall med tydligare och längre krav på eftervård där man kan trappa ner den här personen verkligen när den kommer ut, har en kontroll på sig så man kan känna en viss säkerhet när han är ute i samhället. Politiken och experten säger här ändå, det hjälper inte om att man får den här flyen och får veta, det blir inte bättre för någon. Det skapar ju en falsk trygghet. Man tror att man vet vem som ska förgripa sig på barn i närområdet. Det ligger ju inte till riktigt på det sättet. Hej, är det Bengtsson? Hej. Du var med i kostdebatten. Ja, kom in om du vill. Varför är det ingen som nämner offren? De är straffade för resten av livet. Ni sitter och pratar om en människor som utsätter andra människor för någonting som offret måste bära med sig hela livet. Fem års fängelse. Men vad händer? Fem års terapi, ska det räcka för offret då? Men vet du vad, jag tänker så här... Jag har inget förslag. Jag frågar dig som är inne i debatten. Du kan ju detta. Jag sitter här och säger att jag vill skärpa straffen och säga att det är mycket mer tydligare eftervård. Jag tror det är ett mycket, mycket bättre sätt. Jobba med det förebyggande arbetet. För jag tycker att varje gång en sjuk människa begår den här typen av brott så måste det vara en tydlig reaktion och man måste se att de personerna inte... Är det en sjukdom då? Jag tror att man inte är sjuk beteende. Eva-Marie, det kan vi låta experten svara på, men behandlas man pratar om att det här är en sjuk människa. Alltså sexualiteten är ju sjuk och det är en människa som behöver få hjälp till en mer sund sexualitet och upphöra att förgripa sig på barn. Och självklart tänker man ju på offren, det gör vi ju alla. Vi vill ju förhindra att det blir nya offer. Men man ska liksom inte fokusera på den här dömda gruppen, utan man måste kunna se att det finns personer som är i riskzonen att begå sexbrott. Och många är ju oroade över sin sexualitet. De sitter och surfar på nätet, de kommer in på barnpornografi, de märker att de har en tändning, de får fantasier kring barn och de kanske identifierar något barn som de tänder sexuellt på. Och det är de som man måste se till. För jag tänker, vi är ett samhälle som kollektivt hatar pedofiler. Vågar de prata om det här? Det finns en nationell hjälplinje som man kan ringa 020 66 77 88 om man är oroad över sin sexualitet och man kan få hjälp och hänvisningar. Och det kan också sjukvård och anhöriga ringa om det är så att man är bekymrad. Kan man ramla in på barnpornografi? Det är ju vilket dumt påstående. Nej, jag menar sådana som aktivt söker sig till pornografi och sen poddsurfar dem och de behöver mer och mer stimulans för att känna att de får Då kan de inte söka sig till den här typen av sidor. Men så här då, när har man zonat sitt brott då? För jag tänker så här, hur lång tid ska det gå? För jag tänker någon man som har aldrig zonat sitt brott, men man har gett sig på en försvarslös barn som inte har haft en chans att försvara sig. Då har man gjort någonting som är oåterkalleligt. Då får man acceptera att det är ett val man har gjort. Och när man kommer ut då får man acceptera att man har myndigheterna och människans ögon på sig. Och om det är då med fotboja eller elektronisk övervakning eller vad det än är, så får man finna sig i det. Det är ett val man har gjort. Du kallar det sjukdom. De anser inte att de är sjuka. Så att de här människorna som har gått över gränsen, du hävdar att de går och rehabiliterar, vilket jag absolut inte tror. Jag har träffat en pedofil som tyckte att det var totalt normalt och jag har träffat många experter som säger att de tycker att det är ett normalt beteende. Det är myndigheterna som har fel, det är samhället som har fel. Så att, försök nu behandla dem, men hjälp resten av samhället med att övervaka dem istället. Du har velat säga något länge. Vad heter du? Maria. Ja. Jag skulle vilja att de hängde ut dem. Alltså, du skulle vilja få en flyer i brevlådan att nu bor det någon i ditt område? Ja, det skulle jag veta. Men du skulle inte känna dig säker om exempel Johan Persson och Folkpartiets förslag att polis och sociala myndigheter får mer... Du litar inte på... Nej, inte ett dugg. Nej, gör jag inte.
Utan jag vill veta vem som bor i mitt... Men samtidigt när du hör experten, ungefär 70% brukar man säga finns inom familjen eller liksom en tränare eller en pappa eller någon släkt så. Att det är det man ska vara rädd för, inte någon gubbe i området. Man kan inte lita på någon. Okej. Okay. Så att det gäller att vara vaken. Men där de har hängts ut då, och det har inte lett till någon förbättring, det har inte blivit färre brott. Vad tycker du om den fakta? Liksom? Är det något som du tycker besvärar på något sätt? Eller, ska det bara, eller känns det bara bra att se de här människorna för att de är, har begått så vidriga handlingar? Det kan liksom alla räcka upp två händer på. Nej, jag skulle vilja veta och tala om för mina barn vad den här mannen har gjort och rädda den personen och mer barn. Det är vad jag skulle de här vilja. Vi pratar om det att det är papper då, de bor ju knappast kvar med sin familj utan de flyttar väl någonstans. Så att de här papperna ni pratar om, så att det är ju de som vi måste ha koll på för att den personen har ju uppenbarligen den läggningen. Och om det är 4 eller 5%, om vi ska räkna på ett sånt svinn, så tycker jag det är fruktansvärt. Det är ett samhälle som inte jag vill leva i. Det är fruktansvärt för alla barn som drabbas. Självklart, jag håller med er helt och hållet om det. Och det är också så att en del som enbart har en pedofil inriktning inte blir av med sin läggning, men de måste lära sig att kontrollera sin sexualitet. Och det tror jag att många kan. Tar du ansvar för den personen, för den förgriper sig igen? Jag kan inte personligen ta ansvar för den. Men så vi måste jobba för att behandla och försöka att förhindra att man förgriper sig. Men så länge du inte tar ansvar för dem så tycker jag det är totalt. Jag tänker så här, är det någon i publiken som inte vill att man ska hänga ut dem? Alltså, som, nej. Nej, det är ingen så alla skulle vilja få veta om det bodde någon i området. Absolut. Jag... Du skulle inte vilja det? Nej, varför inte det då? Hur tänker du? Nej, men alltså, vadå, ska vi börja hänga ut alla människor som begår brott liksom? Män som misshandlar kvinnor, ska vi hänga ut dem? Våldtäkts... ska vi hänga ut dem också liksom? Och, du kan gå ner till cykelstöld då, eller vad menar jag förstår du? Inte, nej men jag förstår inte. På vilket sätt gör vi barnen tryggare genom att hänga ut de här männen? Jo, för om han går förbi när jag är ute och leker med min 5-åring på lekplatsen och den människan håller sig i närheten, då håller jag ju mig i närheten och skrämmer livet ur den jäveln, det kan jag säga. Ens barn är det finaste man har och då ställer man upp till 100% för absolut, dem. Absolut. Ja, och då vill ju inte jag att en pedofil eller liknande är i närheten av mitt barn. Så men jag tror inte att det blir tryggare i samhället för att man affischerar hela stan med eventuella eller dumda pedofiler och sen kvinnomisshandlare och våldtäktsmän och mördare och så vidare. I det du nämner nu så skadar de ju faktiskt någon annan människa. Alltså fysiskt skadar för evigt. Psykiskt. Ja. Ja, men det gör ju många andra brottslingar också. Det är inte bara knarklangare då. Då måste ju de också ut. Förstår vad knarklangare? Du måste ju ha så här listor på alla som har begått brott, eller hur? Men handlar det för dig till exempel om bara pedofiler? Eller finns det... Jag tror att vi diskuterar pedofili idag, men okej, vi kan ju sitta här och diskutera... Ja, men det är intressant också var gränsen går. Jag erbjuder dig alltså mera av övervakning efteråt. Polisen ska veta, de ska anmäla sig, de ska gå på obligatorisk efterbehandling. Då ställer jag samma fråga. Tar du ansvar för en pedofil som du ska vi har ju det sättet i Sverige att man försöker minska brottsligheten. Vi låser ju inte in människor och kastar bort nyckeln. Tar du ansvaret för dem? Det är ju klart att jag tar ansvar för att vi ska ge den bästa möjliga behandlingen och bästa möjliga eftervården. Men det är bra, då tar vi kontakt med dig nästa fall händer då. Men Patrik, menar du att vi ska låsa in folk och kasta bort nyckeln? Menar du det? Ja, sådana som förgriper sig på 2-åringar, det tycker jag att de har förtjänat sin. Men tar du ansvar för kvinnor då som blir misshandlade till exempel? Förlåt? Tar du då ansvar för kvinnor som blir misshandlade? Jag tar ansvar för det. Nej, men det blir ju samma sak. Fast ett barn kan ju aldrig försvara sig. Har jag försvarat kvinnomisshandeln? Nej, men det blir ju samma sak. Hur fan kan det bli det? Nej, jag tycker det. Ja, du tycker väldigt konstigt. Ja, den här debatten kommer fortsätta. Vi sätter ett streck där. Tack så mycket allihop.